Jag gillar den. Den har en blandning av höga och låga opticals, som man säger så. Så ungdomarna kan lära sig och utvecklas. För det är ju skaterna själva som hittar på trixen. Hur har ni fått en parka? Vad tycker du om? Ja, den är skitgrym alltså. Ja, den blir så här. Skitbra.